Här är en övning på hur man släpper strängen. Och då har vi tagit om strängen här då med ett grepp om den yttersta leden här. Så har vi en rak handled. Armen hänger bara avslappnat rakt ner. Och nu ska jag spänna bågen. Och Fredrik ska då bara låta strängen sticka iväg. Så, utan aktivering på fingrarna. Utan han bara tappar iväg strängen så här. Och då ser man att fingrarna fjädrar tillbaka. Så ska det alltså inte se ut.